God afton. Ikväll ska vi ta upp ett brännande ämne, nämligen diskriminering i arbetslivet. Mustafa Goda, välkommen hit. Tack. Ska du berätta för oss vad du har råkat ut för? Ja, jag kan inte, de säger till mig att jag inte kan köra på spårvagn, va? Alltså, det får du inte alltså? Nej, de säger till mig att de viftar fram det stopptecken, säger nej, det är inte köra på spårvagn, va? Jag tycker det är diskriminering faktiskt. Ja. Får fråga, var bor du någonstans? Hudiksvall. Hudiksvall, men det finns ju inga spårvagnar i Hudiksvall. Nej, det är där jag säger. Jag säger till mig att jag inte kan köra på spårvagn, för inte där finns någon spårvagn här. Jag tycker det är diskriminering faktiskt. Ja, men även om det nu skulle finnas spårvagnar i Hudiksvall, så är det faktiskt så att du är ju blind, va? Och inte bara synskadad, utan 100% blind. Jag menar, det skulle vara som att låta en fladdermus köra spårvagn. Jo, men det finns många fladdermusar som kör på spårvagn. Nej, det gör det inte. Nej, kanske inte. Men jag tycker att det är diskriminering faktiskt. Ja. Men nu är det så att du har ju faktiskt också ett jobb, va? Jo, jag kör på biskollärare. Det är på dagarna där jag kör extra. Det är mest på kant. Ja, Mustafa, hur det är möjligt överhuvudtaget? Nej, men där är det bara blinda elever. Ja, då så. Jag kanske kan sjunga den hyllningssång till spårvagnen. Ja, om det går lite snabbt så. Och i sanga kan en älg klinga kling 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 våra spårvagn kringa fram. Kan en älg kunna sälja kan en ponne när en inbjör kål in i himmelen. Kan en älg känna om hon med. Det var Mustafa. Nå, kring med henne kan en älg känna som man inte får på en älg känna. Det var Mustafa Goda. För det, kan en älg kan en älg känna hon och hon och hon en älg. Mustafa Goda från Hudiksvall.